Att du liksom är beredd på att du inte springer fram snabbt igen då är just när jag kastar någonting. Okej, nu kör vi. Och härifrån då är det att jag ska se till att ingen kommer in bakom ryggen på mig igen. Inte göra något misstag. Jag ska se till att hålla en emellan. Det kallas som skydd. Och du ska försöka springa runt om man kommer. Jag ska förstå. Om vi släcker så han kanske inte vänder sig mot mig igen. Sådär. Då får jag se till i alla fall så att jag får den kommer där. Utan så, en mot där. Och så att om ni försöker springa runt så här. Då får jag försöka komma här på en stund. Eller där. Och så ska jag göra varje. Så att inte ni liksom kommer så här på. Då är det svårt. Ja. Det kan vi ju köra några gånger när vi har. Ja. Hallå sen. Vi håller på att repetera lite grann. Hallå boss. Hamid. Hallå kujا میری؟ پیش مشعل میری؟ های کلتور هوس اینجا مشعل جان مسابقه داره. Talong där. آرش کلای تک دقیقه بکش. اینجا بانخواه. باشه من اینجا رو میگیرم. Ja. Och nu ska vi se. Eva? Jag tror hon skulle vara med eventuellt och filma. Vi kan köra igen sen. Teknikkedjan. Ja, vi kan köra lite då och då. Vi vet inte om när eller om det kommer. Journalisten trodde han skulle komma ett tag till. Ja just det, vi skulle kunna köra greppteknikerna först. Ja. Innan teknikkedjan. Ska vi se, ska du greppa mig här? Sen en gång till, handleden kan vi ta. Och sen om du håller riktigt hårt. Sen kan du då gå på. Jag sitter det så. Där. Nu ser det ner. Och sen en gång till. Så en gång till. Nu ska jag ta en lite snällare teknik. Men vad händer om man nu, det är en försvarsteknik va? Vad händer om man rullar ner en människa, en otränad människa? Det är ju ingenting kvar. De bryter armar och ben. Nej, om man har ett högt kast så gör man det. Men inte liksom härifrån. Nej, men du tar ju sådana här grepp. Ja. Så beror det på, allting står på i proportion till varandra. Det beror på vad han har gjort med mig. Om det är ett rimligt försvar. Eller om det kanske i något fall... Det är ju alla kampsporter. Ja. I vissa fall kanske det kan vara mer rimligt bara göra så här. Att ta sig loss.
Och liksom har han en kniv i andra handen. Och liksom finns det inga gränser för vad man får göra. Och då är mitt liv i fara. Men är det så att hela situationen är ganska lugn och han bara kommer fram och tar tag i armen. Om man inte vet sånt där. Då det hela tiden alltid får liksom bedöma att man faller fall. Kira baba. Och ska vi se, sen var det då efter karate då. Jag har karate. Vos sina masala ahora se vi queremos. Men han håller liksom en igel här, det går inte. Och det är ikväll istället. Återigen en sån där tryckpunkt. Det var jag världsmästare på i 3:e klass. Alltså, ja. Men då var det ingen som kunde göra sådär. Nej, jag kunde inte. Det ringer här inne i köket. Ja, strunt i det. Det är inte till oss. Nej, det kan jag påstå. Så jag ska inte tro att det är Mikael som vill någonting. Nej. Okej, och efter det så har vi klädtag med raka. Me joder nada. Samma sak igen där då. En frånväxlingsfusk. Det var väl det avsnittet. Ja. Slipning bakifrån hade inte köpt, men just det. Ja. Jag tar en slipning bakifrån. Ja. Det går hem idag. Ja. Va? Sí. Ay. Ay, تسترك شو أقول كتلو. كذا.